Serven i nät av Tobias Persson. Falkenberg deras tredje poäng i det här avgörande setet. Victor Nilsson vid serven. Där sitter blocket återigen för Falkenberg. Den gången är det Fayez Alouche som stänger till. Nilsen får fortsätta serva. En poängs underläge. Peter Lundgren skrämmer iväg den bollen ner mot bortre hörnet hos Falkenberg. Nu är det Mykoya som servar. Jag går tvåna. Sätter backspackan fallet. Fallet precis på sidlinjen av Peter Lundgren. Nu är det Thomas Wilman som får serva. Örke Lundgren i ledning 2 poäng. Isalos. Via blocket och ut. Johan Greveus går för att serva. Den sitter väl nere i hörnet? Nej, det gör den inte. Jag tyckte precis att den var nere i hörnet, och det tycker naturligtvis Falkenbergs spelaren också. Upprörda känslor ifrån Falkenberg och lagkaptenen Pedro Mendes. Men det är Örke Lunge som får poängen i alla fall fram till 8-6, och då är det sidbyte. Peter Lundgren ska serva för Örke Lundgren. Misstajmat i anfallet av Pedro Mendes, som naturligtvis ville få ut en väldig massa aggression och frustration i det där anfallet. Men kom han fel till den bollen istället. Då får vi timeout av Falkenberg. Patrick Aparicio, coachen, som gör helt rätt i naturligtvis att försöka lugna ner sina spelare och få dem att glömma gångna bollar, fokusera på de som inte är spelade ännu. Ett recept som allt som oftast är vettigt att följa.
Fajsarov får en rätt hyfsad bana på den bollen trots att han inte riktigt kommer rätt i anfallet. Nu ger vi oss server. Utanför av Fajs Alouz. Det är Örkelungen som tar den poängen också. Nu har de tre poängsledning i det här femte avgörande setet. Emil Karlsson kommer in för att serva. Via blocket ut. Persson via blocket. Falkenberg får tillsägelse också. Det var väl Pedro Mendes som ryckte till av ilska i nätet och det tyckte inte domarna om. Fallet ner mot sidlinjen. Sitter precis på den samma. Pedro Mendes till serven. Peter Lundgren. Tobias Persson serva. Vilemas upp trots att han tar sig runt domarstolen för att hämta tillbaka den utanför antennen. Poäng till Falkenberg istället fram till 10-12. Victor Nilsson servar. Peter Lundgren hittar ner i luckan mellan blocket och nätet. 13:e poängen för Örkelljunga som nu är 2 poäng ifrån segern i matchen. Beröring på Örkelljunga. Det är Peter Lundgren som får den anklagande handen mot sig från andra domaren. 11:e poäng då för Falkenberg. Fajs Alouz går för att serva. Viktigt läge nu för hans del. För hela Falkenbergs del för övrigt. Där sitter blocket för Falkenberg och vem är det då? Jo, det är Johan Grevius som stänger till igen.
Och det är bara en poäng som skiljer nu. Peter Lundgren, via försvaret och ut, och då är det matchbollar, två stycken för Örkeljunga i det här femte setet. Thomas Willemans går för att serva. Helt misslyckad serv av Willemans som tar det säkra för det osäkra, men det blir osäkert istället, och första matchbollen är enkelt räddad av Falkenberg. En kvar för Örkeljunga när Johan Gruveo ska serva. Då får vi en timeout av Örkeljunga först. Då kör vi igång igen då. Matchboll nummer två för Örkeljunga. Falkenberg tog den senaste poängen. Johan Gruveo servar 13-14. Ah, där sitter blocket. Pedro Mendes förstås. Och nu är det kvitterat 14 lika. Ah, vilken gastkramande avslutning på den här matchen. Och chansen igen när August Borna, den gången sätter han den. Och då är vi framme vid matchboll för Falkenberg i det här avgörande setet. Nu får vi ytterligare en timeout av Örkeljunga. Johan Gruveus fortsätter serva. Nu är det han och Falkenberg som har matchboll. 15-14 i femte avgörande set. Utanför. Matchbollen är räddad även för Örkeljungas del. Och då är det kvitterat igen. Och nu är det Peter Lundgren som ska serva för Örkeljunga. 15 lika i avgörande set. Pedro Mendes!
Den gången får han sätta ett anfall också. Och då är vi framme vid matchboll nummer 2 för Falkenberg. Och då är det Daniel Gouveia som ska serva istället. Peter Lundgren. Ytterligare en matchboll räddad. Kvierat igen. Det torkas lite svett på Falkenbergs planhalva. Här har dröjsmålet för Hampus Brink och Sörda. Ytterligare block från Falkenberg och ytterligare block från Pedro Mendes. Det är Falkenbergs tredje matchboll nu. August Borna vid serven. Nikoja. Snabbt anfall i mitten. Se till att hålla fortsatt liv i den här matchen. 17 lika nu. Marcus Galliotos vid serven. Man sätter bollen utanför och Falkenberg får sin fjärde matchboll i ordningen. Och då är det Pedro Mendes som servar. Ja, den sitter! Och det är Johan Gryer som får avgöra med den straffsparken vid nätkanten. Vi har 19-17 för Falkenberg i det femte avgörande sättet. Och hemmalaget vinner matchen 3-2 mot Örkelljunga i en högsta grad underhållande match så här direkt efter juluppehållet. Falkenberg som ju har Grand Prix att ladda inför om en knapp vecka. Har naturligtvis fått sig en rejäl genomkörare inför den turneringen. Örkelljunga får åka hem och slicka såren efter en förstås frustrerande förlust. Trots två matchbollar i egen favör. Nu ska i vanlig ordning delas ut pris till bästa spelare i bägge lagen. Nu Thomas Willemans som får tröstpriset, får vi kalla det för, som bästa spelare i Örkelljunga. Johan Gouveia får motta motsvarande pris i Falkenberg. Och med detta avslutar vi denna testsändning som det faktiskt var från Falkhallen i Falkenberg. Inte helt friktionsfritt har det visat sig under den här matchen, men vi får se det som den testsändning det var. Och så kör vi vidare med utvecklingen av detta framöver. Vi får naturligtvis anledning att återkomma kring turerna och rent praktiska detaljerna kring detta framöver. Var så säkra på det. Undertecknad Magnus Gripenhammar, bugar och bockar, tackar för visat intresse. Vi återkommer förstås om en knapp vecka. Då är det GP
Då blir det många timmar högklassig volleyboll ifrån Fyrishov i Uppsala. Till dess säger vi tack för idag, på återseende.